Här har vi en balanskontrollövning ordentligt för bålen framförallt. Så nu ligger Marcus väldigt stadig på rullen. Lyfter ett ben. Här är målet att han ska ligga still med resten av kroppen, men benen rör sig. Bra. Vill man göra det svårare så gör vi så att vi tar bort understödsyta. Han får ta upp armarna rakt uppåt. Lyfter ett ben. Om man kramar till ett litet till så tar han ut, tar upp benet och ut en arm. Då blir det ännu mer asymmetriskt. Eftersom han är så bra på det här så får han göra det ännu svårare. Ge en flaska vatten i andra handen. Lyfter upp och tar ut den armen.